Hej och välkomna till Spelsnack nu på Loading. Idag är vi jag, Johan, vi är Jimmy. Hello. Och vi är Robin. Yeah! Och vi har en gäst som heter Emma. Hallå! Där är hon. Tja! Tja! Och Emma är precis som Jimmy, skribent på loading.se. Precis. Yes, loading represent. Det är väl den expertisen represent. Jag har kallat in nu då. Så vi kan... Ja, precis. Vi börjar ju snart bli så här professionella och snart byter vi ut hela Spelsnack mot bara loading. Precis. Ja, varför inte? Jag Johan känner att jag... Era så dagar är räknade. Först in, sist ut, hör jag. då åker ju Robin först. Va? Ja. Nej, först in, sist ut. Ah. Fan, det är jag som åker först. Jag hatar det här systemet. Ingen fallskärm där in. Eller hur? Ah. Ja, men idag tänkte vi i alla fall prata om sånt vi inte tycker om. Som vanligt. By the way, vi har någonting som måste redas ut här, känner jag. Jimmy har påstått sig ha en blåvalsvecka. Va? Jimmy, jag känner att det måste förklaras vad det innebär. Jag tror vi kan relatera. Ja, okej. Okay. Så här är det. Det var väldigt varmt förra veckan. Det är väldigt varmt förra veckan. Ja, är varmt fortfarande. Men det var vidrigt förra veckan. Och jag är en sån här vintermänniska. Jag ser snö ut och tycker att det är rena paradiset. Så när jag åker på semester åker jag typ till Nordpolen. Så... Bada bland pingvinerna. Ja, precis. Lagom temperatur sådär. Ha siesta med isbjörnarna. Minus 20 i vattnet, perfekt. Ja, precis. Nej, men så jag hade blåvalsvecka förra veckan. Det betyder att ungefär så där kring lunchtider så är det att ligga på soffan och kolla på Netflix. Med magen upp i vädret och jäsa. Det är som en strandad blåval. Va? Hur ser ditt blåshål ut då liksom? Blås ut, ja men det är naveln då. Ja, precis. Du borde köra in lite vatten i munnen och bara hålla för näsan, blås och så bara... Ja, men, det är ju jättebra med en inbyggd fontän när det är så varmt. Så sitter man inte i kall vatten och så bara, ah vad skönt. Åh gud. Vårt eget lilla sprinklersystem. Fantastiskt. Ja, det är lite fantastiskt faktiskt. Det är det. Ja. Men nu har vi ju pratat om vad vi tycker är bra, helt plötsligt. Jimmy har sagt något positivt, det måste vara första gången i den här podcasten. Alltid kul om blåvalar. Fast jag vet ju inte om jag var jättepositiv med att det var så varmt förra veckan. Det var lite gnäll om det faktiskt. Nej, men blåvalsvecka är ändå nice liksom. Det låter ändå nice att kunna bara sitta och sprinkla vatten på sig själv och... Ja, men saker där, det borde inte behövas. Det är inte mänskligt. Och sen så har vi pratat om din Sverige, semester. Varför ska jag vara så varm? Och sen så har vi pratat om din semesterort och sådär, Jimmy, också. Så det känns ju också trevligt. Så här är det. Jag bor i ett nordland av en anledning. Jaha, vadå? Men hade du haft ett val, eller? Nej, så här. Ja, självklart. Ett. Det finns inga insekter som kan döda mig här uppe. Är du säker på det? Spindlar i Sverige är faktiskt giftiga. Mm-hmm. Jag vill inte ha fler mardrömmar. Tack. Jag är 100% säker på att ingen insekt kan döda mig här. Jo då, svenska spindlar är giftiga. Det är bara det att de har inte tillräckligt hårda tänder för att bita igenom huden på dem. Ja, och det är därför jag är livrädd för spindlar. Mm, så skaffa inte tunnare hud nu, Jimmy. Fast nej, du vet. Jag tror mitt blåvalsspäck klarar av det. Jag tänkte... Två, det ska vara kallt här. Så tro vilken besvikelse det var för mig när man vaknar upp på morgonen och säger att det är 30 plus. Ja, men då är ju global uppvärmning en mardröm för dig med andra ord. Ja, rösta grönt. Det är det värsta som finns. Ja, verkligen. Så det var min vecka förra veckan. Vilken jävla grej. Så... Sån skulle man ha. Ja, det var väldigt bra att ha en blåvalsvecka för mig. Och jag jobbade som trädgårdsmästare i solen vid septitankar, bajsvatten, så det var min blåvalsvecka. Ja, det stank skit konstant. Så det är nice, det är min blåvalsvecka. Ja, dålig vecka för dig. Ja, men det är fan vidrigt när man tittar ner de där jävla bajsvattnena och bara, fan, det där ser rätt svalkande ut ändå. Då vet man att det är något fel. Alltså. Nej. Åh, nej.
Vad låter härligt. Ja, men nu är värmen och gör vad fan som helst för att svalka. Vi kan i alla fall vara positiva att du såg ljuset i tunneln med andra ord. I värsta fall så har du en lösning. Ja, var ganska mörk tunnel, men... Förstå besvikelsen om du hoppar ner dit och det är varmt. Ja, fy fan alltså. Men borde man inte typ simma av eller någonting av så här gaser? Vadå för något? Va? Simma av gaserna? Nej, vi stod vid gasutsläppet. Men borde det inte bli typ metangas och grejer nere i bajs? Jag tror att de separerar metangas. Det är det, det fungerar som vanliga katalysatorer. Så det kommer bara upp koldioxid i stort sett. Oh, men det stinker ju skit, liksom. Det var dessutom brandfarligt också, så att vi fick inte stå och hacka hur som helst heller. Du fick inte röka heller då? Om ni började. Nej, det fick vi inte. Inte fisa när det sätter tankarna. Allt exploderar. Eller hur? Fy fan ifall bajsvatten exploderar. Då har bajstanken exploderat. Orsakade av två trädgårdsmästare. Ja. Det var min vecka. Skulle inte vi prata om andra saker? Nej. Och vi värmer upp inför det negativa. Ja, men vad fan, vi var ju taggade efter bajstester liksom. Ja, eller hur? Vi snackar bara massa skit ändå. Ja, eller hur? Värsta metadiskussionen har varit. Ja. Välkommen till Spelsnack. Välkommen. På riktigt. Ah. Ja. Så det vi skulle börja prata om innan innan allt annat hände. Så GameStop vill börja ta en mer aktiv position i spelutvecklingen, så att de kan redan från början, alltså i början av utvecklingen av ett spel, få exklusivt material som är bättre än ett skin till ett vapen, som typ en hel exklusiv bana eller någonting sånt. Och ja, det har de tänkt, och de har också bekräftat att det har de också pratat om. Och då är frågan, vad tycker vi om det här? Ja, jag vet inte. hur skulle det vara bra? Ja, men alltså egentligen, för jag tänker så här, vad tjänar utvecklarna på att GameStop får vara med från början? De får pengar som utvecklarna, räcker till resten av utvecklingen. Jag kan ju säga så här att utvecklarna skulle jag nog nästan 100% säkert säga att de inte tycker att det är en bra utveckling. Utgivarna däremot, ja, det är där hänger typ, ja, men de som hovar in stålarna, de tycker att det här är väl en väldans bra idé, att de får lite mer pengar och så kan de ge en extra bana till GameStop, ja, men som lite så här, förbokningsbonus. Ja, men, jag får mardrömmar. Men lite så här, det blir lite så här gratis. Får de också så här gratis reklam då på GameStop eller? Ja, men det känns ju som det, om det är ändå ett spel som är relativt stort och kommer ut till många, då är det ju ändå gratis reklam på något sätt för dem. Det blir ju mer. Jo, men precis. Känns fel i magen typ. Alltså det är ju, ja, så det är ju så, som GameStop, för GameStops del så är det positivt för dem. Men vi tar liksom, men nästa stora spel, Destiny till exempel. Så tar vi till exempel att, ja, men vi har en hel planet enbart för GameStop, om du förbokar det här. Det är alltså någon som liksom är väldigt hypad på spelet och har x antal butiker att välja på, kommer ju förmodligen välja GameStop då. Är det någon som vet hur, i vilken utsträckning GameStop finns i världen? De är väl... I Sverige är de väl inte superstora, va? Jo, i Sverige är de väl störst, nästan. Är de... För är det game så? Är väl... Game de finns existerar ju knappt. Nej, precis. Mm. Jo, finns de ju. Jo, men de har... Nej, GameStop är väl störst, så jag tror inte webbhallen är större än. Jag har faktiskt inte sett ett enda GameStop i Sverige. Va? Jag vet vart de finns, men jag har inte sett någon. Det finns ett i Bålsta. I Bålsta av alla ställen? Ja, min kompis jobbar där. De har GameStop i Bålsta. Ja. Vi har då fan ingen spelbutik i Enköping. Vadå? Du säger väl så självt, Enköping. Sveriges närmaste stad. Ja, till ingenting. Ta den sloganen. Ja, väldigt nära till GameStop då, eller hur? Nej, det är ju inte det. Nej, precis. Min poäng. Ja, men det är problemet. Sveriges närmaste stad till ingenting. Det borde ju redan gå relativt dåligt för sådana butiker. För jag menar, det kan inte vara så jättepopulärt att handla där. Så att om de nu ska kasta ut massa pengar så... Fast det beror på hur det ser ut, om vi kan ta hur det liksom ser ut i Sverige jämfört med till exempel hur det ser ut i USA. Och USA är ju en av de största marknaden. För det var ju också nu
De presenterar i veckan också Alien Isolation DLC med originalcasten. Men det känns mer brett på något sätt. Jo, precis. Ja. Det var väl alla som preordrar i vilken butik som helst. Precis, men det är också sån här grej att ja, förbokar du spelet så får du det här materialet, och sen gör du inte det så kan du köpa materialet senare. Mm. De ska släppa senare. Men det är ju ändå på samma väg typ. Bara att det här är steget värre. För att det här är ju verkligen från början, och då menar du skjuter in pengar i början av utvecklingen för att de på en gång börjar tänka att ah, men vad ska vi göra för DLC? Och då har du ju när spelet sen kommer i butik och är färdigt, så kommer ju alla de som inte förbokar på GameStop kommer ju få ett spel, så betala samma pris för sitt spel och inte få ett helt spel, för det finns en bana till som bara är för men GameStop. Men det blir liksom inte rättvist mot de andra spelbutikerna heller ifall GameStop ska få vara med från början. De enda som vinner på det här är utgivaren och GameStop. Ja, det är det jag funderar på också. Vad får vi liksom utav det egentligen? Vi får ingenting. Alltså för konsumenten så är det här bara dåligt. För som jag förstår det, så GameStop själva formulerar det som att detta är typ som Kickstarter, fast det är de som betalar pengarna för att få någonting exklusivt. Men i slutändan så känns det ju som någonting som bara för att utdelaren ska tjäna pengar och för att de ska tjäna pengar. Men såklart, de är bolag som ska ju tjäna pengar, men det är tråkigt. Det känns som en dålig ursäkt att skylla, alltså jämföra det med de försöker ju bara Kickstarter-grejer. Ja, men det blir lite konstigt ifall det är någon som redan har pengar som behöver pengar för att göra en Kickstarter. Ja, men det är ungefär att ta en Kickstarter om en av, men den här Kickstarter kan du bara använda på Dell-datorer. Ja, men eller liksom som att Bill Gates bara, nej, men jag skulle nog behöva få lite pengar till en Kickstarter, alltså det är... Det brinner lite i plånboken alltså när jag tänker på det. Det var inte så länge sedan GameStop faktiskt finansierade ett DLC för något. Men det var inte så stort. Men jag har för mig att jag kommer inte ihåg vad det var för någonting. För jag kommer ihåg att det var inte... För jag kommer ihåg vid den tidpunkten så tyckte inte jag att det var fel. För att det var ändå tillgängligt för oss alla andra också på något sätt. Utan att det blev liksom sämre på något sätt. Det var bara att typ GameStop hade investerat i någonting och få typ en liten del av vinsten av det. Eller något sånt. Jag kan ha fel. Att jag har missförstått någonting. Minns du om det var ett svenskt spel? Det var det. Nej, det var nog ganska... Det var ett ganska stort spel. Alltså jag tänker på Borderlands 2, men jag tror inte att det var Borderlands 2. Men det var något i alla fall... Kan det ha varit någon karaktär eller någonting sånt i Borderlands 2 som GameStop finansierade med? Så att, jo, det måste ha varit Borderlands 2. Något av de senare DLC:erna som kom. Och så hade de gått in och finansierat det. Det hade liksom det DLC:et inte existerat utan GameStop, men det släpptes ju precis som vilket annat DLC som helst. Det var bara det att de fick en del av vinsten. Någonting sånt var det. Och det är väl mer okej, för då går de in som investerare, men liksom att det här är ju mer som att men vi betalar för en del i spelet och sen så är det bara, det är exklusivt för oss. För att förbokningserbjudanden överlag tycker jag inte om. Ja, men på något sätt så känner jag att det här dealen, det är bara, nu är det bara att vänta på att det ska komma in reklam i spel också. Att det ska dyka upp så här pop-up-reklam så här, men köp en cola nu också. För Coca-Cola också börjar investera. Är lite förbokningserbjudanden lite i linje också med att till exempel att embargon till spel har flyttats fram väldigt mycket till liksom release-datumet. Så att folk förbokningar som galningar, sen så får de spelet och så kommer alla recensioner efter det. Och så är det liksom jättedåligt. Fast samtidigt så... Jag vet inte. Alltså förbokningserbjudanden från början ska ju liksom... För att det är många gånger... senaste året har ju varit så det kommer en ny trailer. Så bara, men förboka här för att få bonusar. Och då har du ingen aning om vad det är du förbokar för. För de vet inte om det själva heller. Men sen undrar jag också, vilka är det som förbokar spel för att få ett extra vapen? Eller något sånt. Ja, jo, precis. För man förbokar ju för att man vill vara säker på att man ska få det release-dagen. Så har jag också gått. Så har jag också tänkt. För att jag har förbokat spel säkert i 10 års tid. Där jag liksom förbokar för att jag vill ha spelet dag ett. Jag skiter i om jag får typ en rosa dräkt till min gubbe i något spel liksom. Eller ett extra vapen. Eller som... Vadå, typ, det är väl fett coolt? Eller som typ i Rage, kommer jag ihåg. Då fick man typ någon så här starter kit. När du hade förbokat en kod. Så då fick du liksom en bättre armor, bättre vapen och allt sånt från början. Och då undrar jag så här, vem vill spela så? För du gör ju dig själv en liksom en otjänst.
när spelet helt plötsligt blir så mycket lättare. Jag tror jag vill komma hem efter jobbet och ha svårt att spela, eller? För att det är liksom, så att jag undrar liksom, vem är det som, jag måste förhandsboka bara för att jag vill ha det här extra vapnet som du kommer slänga bort efter en timme för att hitta något bättre. Men jag tror det kan vara så att folk inte sätter sig in så, i vad det är man får. Utan det är liksom att det är förhandsbokningserbjudande. Du måste förhandsboka för att få saker. Och så förhandsbokar man om det finns personer som tänker så. Men de flesta är väl bara att de vill ha spelet så fort som möjligt. Jag hoppas sen, det är så. Men jag antar ju att de ska ju inte hålla på med förbokningsgrejsmojser om inte det gav någonting tillbaka. Och sen så undrar jag lite grann så här. Kommer det någon dag ett spel som det står så här, ja men boka på GameStop så får du det en dag tidigare? Det... Jag menar, hur långt kan den här dealen sträcka sig egentligen? Ja, det är sant. Ja, det skulle mycket väl kunna hända liksom GameStop speciellt. Och de börjar typ att ja, men vi vill ha, alltså om vi skjuter in pengar i det här projektet då vill vi ha en veckas förtur. Eller tänk dig typ en månad. Ja, och då får ju de ett slags monopol. Men får man göra det då? Enligt liksom lagar och sånt? Ja, det får man väl göra, fast du får ju inte ha monopol. Fast det beror ju också på... Det beror lite på hur man tänker. För man tänker nu, konsolexklusiva spel är ju samma sak. Du vet, när det är tidsexklusivitet, när det pratas om spel. Så frågan är om det är så att om GameStop tar helt monopol på spelförsäljningen, så om det är olagligt eller om det bara vi vill ha liksom en månad eller ett års förtur på det här spelet. Jag vet faktiskt inte. Det är ju frågan om hur långt den här bilen sträcker sig. Det blir väl inte ett monopol om det spelet får säljas, vi säger, med x antal veckor i annan butik sen. Ja, men om vi säger så här, om vi säger att GameStop får en deal som det står liksom att ja, men GameStop får släppa spelet en vecka före alla andra tv-spelsbutiker. Ingen kommer ju köpa på någon annan tv-spelsbutik i stort sett. Ingen spelbutik kommer ju tjäna på att köpa in spelet för att sälja det vidare. Nej. Och då blir det till sist som så att ingen annan kan konkurrera med GameStop. Och då får du ju ett slags monopol. Ja, men det här är ju verkligen worst case scenario. Liksom. Ja, men det är, ja, men precis. Vi vet ju inte hur långt den här dealen sträcker sig. Men, nej, alltså som det är just nu samma så är sak, det bara jag menar, vad förlorar utgivare på att göra en sån deal med GameStop? Det kan de ju... Alltså, jag tror ju inte att en utgivare hade gått... Det beror på hur mycket pengar de får, men GameStop är ju inte i sån position att de kan ge så mycket pengar. Ja, fast det är så mycket pengar. Alltså, de förlorar ju ingenting på att det är bara en butik som får sälja det. Om de måste ge så mycket pengar att de inte kan göra vinst på det, då tjänar de inte på det. Och det är inte säkert att varför skulle utgivarna bara vilja kunna liksom ha bara en butik de kan se. Liksom deras spridning minskar också. Då är frågan är att nu med digital försäljning också, som de gör den här dealen med GameStop, får de inte släppa sina spel digitalt heller. Det är det jag tänkte på också. Att den här dealen kan ju inte vara bra i tiden för GameStop heller. Nej, just på grund av att vi börjar prata om överföringen till den digitala marknaden istället. Men nu är det ju bara liksom om det skulle hända det här. Ja, precis. Det är ju spekulationer. Ja, nu försvann Emma igen. Ja, nu är det Spotify på hög nivå. Dunkar på 140 decibel. Ja, discos Emma. Alltså, det här är ju roligt. Ja, visst är det spännande. Ja, jag undrar vad är för musik ni spelar där borta egentligen? Ja, det är min pappa som spelar Spotify, så det bara går ryker om det. HD-musik. Ja, det är fint. Ja, fy fan. Och vrida ner till 96 kilobit per sekund. Eller hur? Så, ja. Ja, det är som sagt, det är väldigt intressant. Jag tror inte att det kommer gynna konsumenten. Det gynnar inte konsumenten. Det här gynnar inte konsumenten. Det är det som är grejen. Nej, utan det är liksom det. Förboka hos GameStop, få GameStops superprylar och så åkte Emma ut en gång till. Och det här är GameStops fel. Helt och hållet GameStops fel. Ja, precis. Det är någon som Emma har helt enkelt lite förbokat på GameStop. Nej, då får hon vara med. Nej, nu är det NSA som har kommit in här. Ja, men det är NSA. Vi har fått ROT-tillgång! Det här är helt otroligt. Det är NSA som har tagit reda på att hon inte köper spel hos GameStop. Och så. Ja, precis. Jag säger det. Det är något lurt här nu. Alltså. Ja, precis. Nu jävlar. Det är så här det går när du inte bokar på GameStop i förhand. Ser du vad som händer? Ja, får inte vara med på spelsnack. Nej, sponsrad precis. Av GameStop. Eller hur? Ja, jag tror att vi kommer få lite fulla fickor efter det här. Ja, eller hur? Nej, för det
det var något citat här också i nyheten på Loading, så var det ju det att då står det att GameStop har indikerat att utgivare är entusiastiska över ett partnerskap med dem. Och då är det ju liksom just att man betonar utgivarna där. Mm, ja, precis. Genom att erbjuda exklusivt material i spelen och dels på en längre sikt kan framtida modeller innehålla möjligheten att ge GameStop exklusiva spelsekvenser. Sekvenser? Ja. Ja. Det är, liksom... det är väl det kontraktet säger än så länge. Och då har du liksom ju verkligen en bit av spelet som försvinner liksom. Då tar vi paus nu då. Så är vi strax tillbaka igen. Tog låten slut och vi är tillbaka. Så vi går helt enkelt till nästa ämne och vi ska prata om Early Access. Och specifikt nu för att det pratas om Early Access till konsoler. Ja. Eller hur? Mm. Just det. Och, ja. Var ni inte beredda på va? Jag tror jag har en Early Access till mitt wifi. Ja, det är du. Too funny for me. Ja, så kan det också vara. Lite laggigt, funkar ibland. Man får ändå vad man vill ha någorlunda. Men, ja. Vad har du för ISP? Det är en jättebra fråga.
Vem är det tre eller är det Telenor eller? Jag vet ju inte. Vi är ju hos mina föräldrar just nu, men jag tror att de har Telia. Ja, Telia som har haft early access ett bra tag. Mm-hmm. Precis. Early access since 94. Tar aldrig slut. Nej. Bara nya stretch goals hela tiden. Feed us more money. Små. Ja, early access. Just det, det ska vi prata om. Ja, det var Adam Boyce på Sony som hade sagt i en intervju och det här med att early access verkar vara nice, liksom att det är lite annorlunda och nytt och det är liksom i, vad ska man säga, hippt. Vad ska man säga? Mm. Ska de bli lite coola? Ja, men just med tanke liksom spel som typ Rust, DayZ, Minecraft, även fast Minecraft inte liksom var early access, men det var väl liksom den första succén med hur man hanterade utvecklingen av ett spel då, genom att ta pengar för innan det var klart och sen släppa grejen. Och vi har ju sett massor på Steam. Ända sen de släppte tyglarna lösa på Steam så har det ju varit rena rama cirkusen där med early access. Det är ju liksom, det är så många early access spel hela tiden. Och sen, det är väl typ det som har 50% av marknaden snart. Ja, och, ja det är nästan bara det. Ja, helt sjukt. En hel del skit med andra ord. Och just det att utvecklarna behöver inte bli klara med spelet. Nej, det är det som det är. Man skriver ju inte direkt något kontrakt med sina konsumenter om att ni ska garanterat få ett bra spel i slutändan. Nej, och sen många early access, liksom när de släpps som early access så är det knappt ett spel. Det är typ en huvudmeny. Nej, men liksom, det är det du om, får. Om ens det. Du får en concept art, liksom. Så här snart kommer man kunna börja se pruta på early access-spel också. Du får 40, nej. Ja, så här är det. Jag är ju inte helt emot tanken med early access. Alltså om vi tar Minecraft som är ju det bästa exemplet på något som fungerar bra, är ju det liksom att det finns redan ett spel där när du köper spelet. Jo, precis. Det är också billigare när du köper det och sen så får du ju hela spelet sen när det väl släpps. Om det släpps. Ja, men det som också är grejen är så här då. Kan du nämna ett till early access-spel som har skött det bra? Jag spelar inte så mycket early access-spel just med tanke på att jag inte gillar den. Alltså när jag vill spela ett spel så vill jag att det ska vara klart. För att om jag spelar ett early access-spel nu till exempel, och så kommer jag spela en massa och tycker att det är kul, sen tröttnar jag, och sen när det väl släpps och det har ändrat så mycket så kommer inte jag vara kvar. Okej, så jag ändrar om frågan. Nämn ett spel som har varit early access som har blivit klart förutom Minecraft. Lifeless Planet. Ett till. Nej, just det. Det var en kuggfråga. Jag ville egentligen ha två. Att det har blivit klart helt enkelt och säger nu är det klart. Ja, precis. Ja. I Lifeless Planets del så var det typ att det finns 20 nivåer tror jag i det klara spelet och sen så var det så att han släppte de första 6 som early access och sen typ 2 månader senare släppte han resten liksom. Och det var mer för typ buggtestning och sådana grejer. Men så early access funkar ju bäst i spel som typ DayZ och Rust och Minecraft. Mm. Det är liksom öppna världar, du har en spelidé och du kan utföra spelidén och sen kommer det till en massa extra grejer och communityt kan vara med och utveckla det. Precis. Så det är en positiv grej och det kan vara jävligt kul om det sköts bra. Men det är också ett system som är lätt att utnyttja för de som är lite snikna. Ja, precis. Som det var, vad fan var det för spel som de fick dra bort? Det var early access. Men vi tar ja, men det var ju inte länge sedan som det. Vad fan hette det då? Det är det där Towns, nej? Ingen aning. Det fast det var det att Jim Sterling snackade om det där spelet. Ja, men han spelade dessutom, tror jag. Ja, fast men jag tror att det spelet Towns, tror jag. Och det var inte ens early access. Det var greenlittat, tror jag. Med det andra systemet som hade. Vad är det för skillnad? För Greenlight var ju bara typ att hej, vi har ett spel, vi vill släppa det. Men och egentligen så får de ju gå via Valve då och att att det släpper stå liksom då via Greenlight typ. Men Greenlight är liksom att communityn liksom röstar på det. Ja, communityn får rösta så här, är det här ett spel jag ska kunna köpa om det släpps? Och sen får communityn rösta och sen de som får tillräckligt mycket röster så får de släppa sitt spel. Och tanken med Greenlight var väl aldrig skulle vara ett early access system, utan det var ju det att det skulle vara hej, vi har ett spel som är klart som vi har släppt till PC, men nu vill vi släppa det på Steam ungefär. Ja.
Men det finns ju en himla stor skillnad också. Vad är klart för en och vad är klart för en annan? Liksom. Oh ja. Och de har inga skyldigheter att göra. Nej, liksom. Inga alls. Det är väl det också att man skriver liksom inte kontrakt med någon företag, utan man gör väl i stort sett kontrakt med konsumenten. Precis, och betala pengar till någonting man inte vet vad man får. Det är ju precis. Insane. Ja, det är liksom bara att kasta pengarna i sjön och hoppas på det bästa liksom. Ja, alltså, men DayZ är också ett bra exempel här, för att modden som fanns fungerade ju relativt bra. Relativt bra, men det var ju en mod. Mm. Och liksom, och du betalar inte pengar för DayZ, utan du betalar pengar Arma. För Arma, och det var ju ett fungerande spel, och sen fick du ladda ner mod. Sen när de släppte DayZ på Early Access. Mm. Så fungerade det ju sämre än modden i början. Ja. Jag har inte spelat... Även fast de hade samma, liksom, samma interface, samma motor och hela skiten där, så... Så det fungerar mycket sämre. Och då betalar du pengar för en produkt som inte fungerar ens lika bra som en mod du redan har... För ett spel du redan har betalat pengar för igen. Precis. Och sen han som har skapat DayZ gick ju till och med ut och sa att vi borde inte släppa det här spelet än. Vi borde inte ta betalt för det. Och ändå gjorde de det. Ja, det kommer inte jag ihåg att de har sagt. Jo. För det var liksom definitivt, för det fungerar inte bra. Och nu vet inte jag om det funkar bra som det är just nu. Nej, men det är ganska intressant i systemet också, för att det är ju i princip att man får betala pengar för att vara buggtestare. Ja. Istället för att få pengar för att vara buggtestare, så betalar man pengar för att vara buggtestare. Ja. Allt för att få det så tidigt som möjligt. För, jag menar, tidigare liksom, före liksom, med PC och så vidare, så har det ju varit att de har släppt betor. Ja, precis. Liksom tidigt. Jag vet att Warcraft 3 ska ju ha haft en ganska stor beta på sin tid och grejer. Så att de testade så. Och det var gratis. Så istället för, men nu får man betala för att vara betatestare. Det är det som är så sjukt, att det har blivit någon jävla betakultur nu. Och alla liksom ska vara inne på betan, för det är jävligt hippt och coolt att spela betor. Ja, men det är som ni sa, det är liksom hippt. Det är coolt. Det var mer den coola klubben liksom, att komma in på betan först. Eller, kom du in? Nej, jag kom inte in. Kom du in? Ja, det är coolt. Jag har redan spelat Hardline, det är så jävla coolt. Alltså. Jag har levlat högsta level redan alltså. Alltså det är helt galet verkligen. Det är så fel håll det bara kan bli. Fast så länge en beta är gratis. Alltså så länge du släpper en beta på en konsol och är gratis, så är det inga problem. Liksom. Nej, men precis. Men då ska den liksom vara öppna för alla. Det ska inte finnas någon exklusivitet om vem som ska få vara där. För då blir det den här, vad coolt att elitism, du fick vara med. Känslan. Ja, men precis. Så här, men vi har varit inne i klubben och det var så fräckt alltså. Mm-hmm. Ja. Det är ju liksom ett sätt för att skapa mer hype till spelet. Liksom jag kommer ihåg Titanfall-betan var ju en sån grej. För den släppte de ju upp för publiken sen, för alla. Och det är ju säkert ingenting de bara bestämde för att, nej men okej, men vi gör det nu. Utan det var ju förmodligen planerat att de skulle släppa upp det. Men genom att göra det exklusivt först, så ville folk ha den. Jag vet hur många youtuber formulerade som att det var ett demo. Det var inte en beta, det var ju i princip en demo. Ja, jag tror inte de gjorde, det var inte många förändringar de gjorde till. Det var väl någon tweak typ. Men det de vill kolla då är att servrarna håller. Och med tanke på att det var EA som var utgivare, så är det lika bra att de kollar så att servrarna håller innan de släpper spelet. Men är det inte EA som bara släpper Early Access nu för tiden? Just det, ja. Jo, jag kan ju stoltsera med att jag har varit med i en av de dyraste Early Access-spelen någonsin, med Battlefield 4. Verkligen, jag tänkte säga det, men jag tänker att ni har säkert tagit upp det tidigare. Ja, och tro mig, det har du ingen fara. Har du något klaga om, så är det bara att klaga på. Det är bara att köra. Ja, det är redan igång. Anti-hype tape train. det hade ju varit toppen. Hade ju varit toppen på isberget för min del om Nintendo hade gett ut Battlefielden. Man går inte att klaga. Och det var någonting jag tänkte på. Det är svårt att veta vad du tänker på. Ja, det är det, va? Jag är så lurig. Men jag motsätter mig inte hela idén till Early Access, men det måste finnas ett filter. Det kan liksom inte bli vilda västern liksom. Det måste finnas några regler. Ja, alltså, för det första, det måste vara, alltså spelet, alltså tar du pengar för ett spel, så måste det finnas någonting där av substans. Du kan liksom inte, det är ungefär som att typ, vi släpper Minecrafts creative-läge, men du kan inte göra någonting utan det är bara platt mark.
Men det värsta är ju det också att eftersom du skriver kontrakt med en kund så skulle de kunna lösa det genom att liksom så här, innan du köper spelet så får du typ klicka i terms of use. Liksom så här, man skriver aldrig kontrakt. Men du som kund är medveten om att det här är en beta. Eller det här är liksom en early access-spel. Alltså, det finns till och med utvecklare som säger på deras early access-information på till exempel Steam att det är inte en säkert spel på klart. Nej, precis. Och det är det som man måste gå ut med tydligare. Och det är så enkelt man skulle kunna lösa hela situationen och ändå kunna få hålla det här tåget i rullning, så att säga. Så att även fast det tillkommer regler så är det ganska lätt att kringgå just nu. Men jag tror att det måste bli hårdare på vad som får släppas på en maskin och inte då. Och då kommer det från någon som tyckte att det var skitbra när typ indieutvecklingen kunde börja släppa spel på maskinerna utan att liksom måste ha en utgivare som Microsoft, Sony eller EA eller Ubisoft eller något sånt som det var tidigare. Men samtidigt... Ja, men det då kommer de med färdiga spel. Jo, precis, men det måste finnas finnas någon kvalitet. På samma gång så har det väl varit en teknisk... det måste vara teknisk... Är det lagg nu? Det låter som ni laggar. Det är Johan som pratar. Va? Ja, jag pratar. Ja, det var bara lite laggigt. Okej. Okay. Är ni också early wifi? Jajamän, fast jag sitter på riktiga EA-tråden. Ja, okej. Okay. Men i alla fall, det måste väl vara en teknisk orsak också till att early access inte har kommit till konsol för oss nu. För jag menar på Xbox 360 har det ju varit att man får betalat per patch förr i alla fall. Till exempel. Ja. Då hade man ju inte kunnat göra en sån sak. Nej, precis. Precis. Nu är ju uppdateringarna fria, vilket gör att jag måste sitta och ladda ner typ 2 GB patch varje gång det kommer någonting. Ja, med early access internet så är det inte så jävla lätt. Nej, skit, sitta där med 70 gig gräns. Får ta en valvecka varje gång. Internet. Det var ju som Thief till Xbox One hade en patch på 6 GB dag 1. Jag köpte spelet till PS4 istället. Annars har du fått sitta i 2 dagar och ladda ner den jävla patchen. Ja, typ. men det spelet var inte så bra. Så att, som med Dead Rising också, eller? Ja, där var det typ 13 gig. Det bara, det här DLC:et du kanske inte kommer köpa, du får ladda ner den då. Ja, det får du. Nej, det är jobbigt, men usch, hemskt. Men fan vad jag ska säga. Det måste finnas en bättre kvalitet på kontroll på early access innan det kan liksom gå igenom. Det får inte vara vilda västern så enkelt. Men vem är det som ska ta den här kontrollen? Är det som ska kontrollera? Ja, men då är det ju Sony som släpper har sin butik Steam Microsoft och så vidare. Nintendo. Men det är frågan ifall det är så klokt då att göra det på det sättet. För ifall de har velat pressa ut early access-spel och sånt där i alla fall, så kan de ju bara göra det. De behöver ju inte ha så höga kriterier på sina spel som de släpper på sin maskin. Ja, så det kanske borde finnas ett community istället. Eller liksom att man får ha liksom, du får komma in på betan och så får du testa det här och så får du säga ja eller nej. Ja, och sen De har ju folk som har haft det tidigare i alla fall typ. Men till exempel när du skulle släppa när de lägger in spel för certifikation till exempel. Ja, så har de ju folk som sitter och spelar så att det fungerar. Precis. Du kan inte släppa en trasprodukt. Jag vet att Microsoft var ju väldigt puritaniska med det där. Ja, de var supernoggranna. Precis. Och ändå kom det ut skit emellanåt. Ja. Men de kunde inte lova att spelet var bra eller dåligt. Nej. Bara ifall det var buggfritt eller inte. Hur dålig var då den skiten som sållades bort i så fall? Eller hur? Ja, men det är väl i stil med, det var ju samma som Nintendo på 80-talet. Det var ju i princip, de startade spelet, såg att det startade. Och då var det godkänt. Ja, men Assassin's Creed kom fan. Jag bara ser såhär, den otroliga golfaren när han står och liksom provar såhär brödrostar. Ja, det funkar. Ja, men Assassin's Creed 3 kom igenom den certifikationen och det var buggigt som fan. Ja, men nej. Ja, men Ubisoft, fan, de har ju också en jävla tendens att bara släppa buggigt skit. De kanske betalar lite extra så att det kommer igenom. Ja, någonting sånt. Men precis. Ja, men de bara märkte såhär, men vi har en dag 1 patch. Det kommer fixa sig. Men vadå, ska man ta dem på orden då, eller? Ja, vi har en dag 1 patch. Ja, men för sig, de laddar ju ner den direkt där borta. Så provar det. Vi hade en patch som fixade de här grejerna och så tog de sönder de här grejerna. Oops. Whoopsie. Nej, så att du vet, och det är ju det som blir problemet då. Och sen är det ju också hur blir det att recensera spel i framtiden också. Det är ju också en viktig grej. När ska då ett early access spel recenseras? Verkligen. Och då blir det ju, alltså i mitt tycke då skulle det vara det att när du kan ta betalt för det.
Ja, absolut. Och det sätter ju också en press på publikationer som recenserar spel med tanke på att det släpps väldigt många early access-spel, så vilka spel ska du täcka och vilka spel ska du inte täcka? Det finns ju ingen chans att du kan täcka alla early access-spel överhuvudtaget. Du kan inte ens täcka alla spel. Men då, liksom. Då går det väl på de som är populära? Ja, precis. Men samtidigt så det är ändå mycket som kommer komma igenom, så det kommer inte hjälpa så mycket. Men då är det ju så att då måste man ju, om du ska recensera och läsa spel, så blir det ju liksom att inte när de är klara utan när du kan ta betalt för dem. Ja, alltså andra lösningen ifall du ska ha en ifall du ska kunna sålla sådär, så får du ju vänta till att någon blir klar. För det är uppenbarligen så händer inte det så jävla ofta att det är någon som blir klar. Nej, för det är liksom, det var Minecraft som har släppts. Det är ja, som, vi kommer Minecraft fram till det. Ja, och den här, vad heter det, Jimmy? Lifeless Planet. Just det. Det är säkert fler spel också som har släppts på Early Access som det finns säkert, ja, men inga det är inga som man har hört talas om. Nej, inga som jag kommer på men nu i alla fall. Vi har ju spel som Rust till exempel som slopat hela spelet och börjat om från början. Ja, men det de gjorde var att det de hade gjort i Rust var det att de hade tagit kod från massa andra spel och implementerat. Vilket gjorde så att deras kod inte var så bra, för att istället för att, ja men typ i ett vanligt, hade de gjort grunden från början så kan vi säga att 100 rader kod hade räckt, men nu var det 1000 rader kod till samma grej, vilket gjorde att när de uppdaterade spelet så blev det ju liksom, det var himla massa extra jobb, så de skriver om spelet från grunden. Ja, men de gör ju om allt. Ja. Det är alla assets och allting liksom. Ja, allt ska göras om, men Rust fungerar väl ändå rätt så bra från början, har jag hört. Ändå. Ja. Det var väl bara nätkoden som var lite krackig, va? Ja. Men jag tänker på det också med Early Access. Alltså, nu när vi fick spela Alphan till Destiny, jag menar, det ser ju inte oklart ut på något sätt. Utan det ser bara ut som en del av själva spelet. Ja, själva huvudspelet. Mm. Precis. Ja, egentligen det vi fick spela var ju... En avgränsning. Typ, ja, typ det vi har sett på E3 tidigare liksom. Ja. Det är liksom... Men precis. Det är väl ett exempel då spelet nästan bara är som att för bygga upp hype. Ja, men precis. Och det är precis. Det jag tänkte också. Varför släppte de en alfa och varför inte en beta som är så coolt? Ja, men, betan ja, men det kommer. Betan kom ju nu. Ja. De hade redan planerat en beta, så de skulle släppa någonting före det, så var det tvungen att vara en alfa då liksom. Mm. Ja. Men kommer det komma en beta till Destiny? Ja. Jag har en kod till dig också, Robin. Onsdag. Jag har en kod till dig, Robin, så du kan också vara med och beta. Åh, herregud. Ska jag också få vara med i coola klubben? Ja. Vilken? Det är PS4, eller hur? Ja. Man får tre koder. När man förbokar spelet så får man en kod till Bungie. På GameStop? Nej, på webbhallen. och sen så får man tre koder då. Ja, så titta. Att, där hör ni kids. Man ska förboka. Gör som Farbo Jimmy. Ja, gör det. Vill ni vara med på coola betor? Ja, jag kan vara cool, hip. Här är det. Här är jag räntat så här typ förbokningar fifi och jag förbokade Destiny och fick en kod. Fucking hypocrite. Ja, men jag funderar faktiskt på att göra att nästa år så ska jag köpa alla mina spel, ska jag köpa en månad efter release istället. Du kommer inte göra det. Nej, tror inte jag heller. Som du får du kommer recensera. Sitta med Ja, precis. Jag får ju skriva upp mig på recensionsuppdrag som fan. Du får bara sitta och hitta på helt enkelt. Ja. Spelet var så där alltså. Ja, inget vidare. Hur var frameraten? Alltså där. Det går att läsa på. Alltså där. Det, ni får väl titta själva. Precis. Men jag är lite sådär. Jag kan tycka att Early Access skulle kunna vara rätt så trevligt på konsol om det görs bra. Det måste finnas någon kvalitetskontroll. Men annars så, det är ingen bra utveckling. Nej, alltså det är frågan ifall man ska börja tänka på ifall det ska finnas någon slags pristak som får tas för ett Early Access-spel. Det beror ju på alltså, gud, det är ju storlek och sånt där också på själva... Ja. Och det var någonting... Det var något spel man kunde köpa på Early Access och du fick inte den färdiga produkten när det var klart. Vad fan var det för spel? Något man kunde köpa Early Access och så var det så här, sen när vi släpper spelet så får du köpa det igen. Va? Det är bullshit. Det var något jävla spel, jag kommer inte ihåg, för jag kommer ihåg att jag höjde ögonbryn på det. Säkert jättearg. Men det är ju bara, ja.
Det var säkert EA. Nej, ja, ja, precis, eller hur? Jag känner en viss aggression mot EA här. Vadå? Vad menar du? Men de sa ju faktiskt, EA gick faktiskt, kommer du ihåg Dungeon Defender som släpptes på iOS som hade hemska microtransactions? Ja, och då hade han, chef, vdn, tror jag, ta mig in på den här, gått ut och sagt, någon på EA i alla fall, hade gått ut och sagt att nej, men Dungeon Defenders innoverade för mycket för att konsumenter skulle förstå. Och när börjar man kalla vidrig affärsverksamhet för innovation? Jo, men det är väl precis det var. Det var alldeles för innovativ affärsidé, helt enkelt. Precis. Att du skulle behöva betala hutlösa mängder pengar för absolut ingenting. För det var exakt samma sak. Det är så innovativt. Det var exakt samma sak som Microsoft sa om Xbox One. Den innoverade för mycket. Nej, men det, då får man lite kräksmak i munnen alltså. Innovera alltså. Innovation. Ja. Kolla här hur jag ska lura er av er pengar. Jag innoverar. Innovera på kundens bekostnad. Men det är inte så mycket ett innoveringsprojekt som det är ett renoveringsprojekt. Nej, det är jävla ärtgärnor. Nej, men då blir man, nej, man blir så jävla sur alltså. Fy fan. Usch. Nej. Nej, jag kommer ihåg att jag såg lite footage på det spelet. Och då satt man med hakan i knät. Ja. Ja, nej, fy fan. Va, vilket spel? Dungeon Defenders. Nej, Dungeon Defenders. Johan har inte alls haft koll på vad vi har pratat om. Han har bara... Early access. Vad är det? Där, ja. Jag trodde vi hittade på. Ja, vad har Dungeon Defenders? Va? Är det mycket DLC där? Det kanske det. Ja, nej, är Johan efter? Nej, va? Jag är efter på riktigt. Inte på riktigt på grund av internet, på grund av min hjärna. Han är. Oh. Ja, men jag menar det också, Johan. Är du efter? Åh. Och ska alltid vara så elaka. Ja, meta. Men nej till early access. Ja, just nu, så som det ser ut just nu. De får fan ta sig kragen alltså. Nej. Ja, det har ju varit på Steam att framsidan på senast släppta spel har varit antingen gamla spel, som är hur gamla som helst, som har bytat typ utgivare typ 3-4 gånger, eller så har det varit early access. Mm, liksom, ja. Va? Ja, det är en konstig... Det är en konstig... För nu är det The Forest, det är väl också det, va? Ja, ja. Det är också Early Access. Vi kan alltså nästan anta att alla spelar Early Access vid den här tidpunkten. Ja, alla som alla inte släpps nu. I butik. Eller från och med nu. Från och med typ best, så här, 5 år tillbaka. Bäst säljare på Steam här då, ska vi se. Vi har DayZ. Vi har Space Engineers. Vi har The Forest. Vi har Rust. I och för sig, Space Engineers är faktiskt ett jävligt bra Early Access. Jo, men det är Early Access. Men det är ja, Early Access. Ja, det är det, absolut. Absolut. Men jag har aldrig sett någon vara så engagerad i sitt spel som har varit Early Access som Space Engineers faktiskt. Du borde spela mer av det. Ja, det borde vi göra. Ja. För de har ny patch varenda vecka som de lägger ut. Och då tar de minst upp en punkt från communityn. Mm. Minst en punkt varje gång. Det där har man ju en bra standard liksom, att lyssna ja. På. Definitivt. Sen så fattar inte jag hur de orkar jobba så jävla mycket så att de fixar liksom, vad är det de fixar? Så här, 5-6 saker varje vecka tror jag. Det är hur mycket som helst bra. Men det är ändå bra att det fixas, då är de ju engagerade i sitt arbete. Otroligt engagerade. Det är ju skitkul. Där har du en så här ja. Early access som har blivit liksom bra då. De definitivt. Då får man ju ta de bra exempel liksom. Men det som är synd är det att det är typ ingen som spelar just nu. När jag var inne och kikade på server och sånt där så var det helt tomt. Jaha. Tråkigt. Jätteundligt. Ja, jättetråkigt. För det är verkligen, det är sådana man vill stötta på riktigt liksom. Mm. Men det är ju ett bra koncept. Alltså själva konceptet, det finns ju potential i det. Men det finns så många sätt att göra det fel på med early access. Det är därför det är så riskabelt på något sätt. Ja, för det är så enkelt att missbruka. Precis. Det är som vilken god sak som helst. Jo, men precis. Och man säger ju ofta det att den fria marknaden ska liksom kunna lösa det på eget sätt. Tycker du inte om det, köp inte skiten. Mm. Men samtidigt, när vi kommer till Early Access så Early Access, man säger att man skulle ha ett demo då som man skulle få prova först innan man köper det. Men jag menar, demo på Early Access, det är ju inte möjligt riktigt liksom. Nej.
Det, du köper knepigt. Ju liksom demot på något sätt. Du får se halva startmenyn då, bara. Ja, precis. Men vi har tagit bort start game-knappen. Du kan inte gå ur, det är så här, exit har de kapat, så du får titta på den här i en vecka. Liksom. Du kan kika i options och credits. Ja, precis. Tack för att du hjälpte oss. Bara ur. Det var early access det. Jag har en fråga. Ja, go. Shoot. Jag har spelat väldigt mycket Metal Gear Solid de senaste veckorna. Mm. Mm. Och så under valveckan. Nej, det var för varmt. Det var liksom planen var det innan. Var det blåvalsveckan? Ja. Planen, ja precis, då spelar man inte. Planen var att jag skulle spela Peace Walker. Så sabbat liksom. Blåval sabbat. Planen var att jag skulle klara Peace Walker förra veckan, men det var för varmt. Så jag blåvalade mig istället. Det var ju hela grejen med Netflix. Jag spelar väldigt mycket Gear Solid. Och i de spelen så hoppar de i tidslinjen lite hit och dit. Ja, verkligen. Mm. Så att det är liksom inte en rak. Och då undrar jag, fast generellt sett så tycker inte jag om prequels. Och då, undrade jag, vad vill ni ha av en uppföljare? Liksom? Om vi säger att det är en rak uppföljare på ett storydrivet spel, vill ni att det utspelar sig efter liksom i kronologisk ordning så att det blir efter det förra spelet? Eller vill ni att det ska utspela sig innan? Vad föredrar ni helst? Det beror ju helt på spel. Ja, för att det har ju jag tänker ju direkt på Halo Reach. Jag tänker på Mass Effect på en gång. För tänk om storyn tagit slut. Ja, precis. Ja, som med Shepard till exempel. Så att då måste det bli en prequel. Precis, men alltså rent generellt. Om vi säger att vi säger att den storyn inte har tagit slut. Vi säger att det kan fortsätta. Vi säger att det är en serie där varje spel kan vara en del för sig till exempel. Men det finns ändå en lore liksom, runt universumet. Mm. Så det är det som jag gillar med, då gillar jag att ha prequel. Mm. Jag gillar att det liksom, ja men till exempel så här, så det ska ju finnas material till att det ska kunna göra en prequel, om man säger så. Det är till exempel Halo Reach. Ja. Jag gillar ju Halo Reach som fan. Det är något om, när det finns liksom en lore som, där det finns liksom någonting att berätta innan. Ja, men som Gears. Gears hade jag älskat att se en prequel på. Ja. Till exempel, jag hade velat se D-Day. Jag hade velat se hur det utspelar sig. Det är också en grej jag liksom funderar på, för just med Gears 3, spoilers, så det slutar på ett sånt sätt att spoiler. Man vill inte att det fortsätter. Förstår du? Ja, men precis. Precis. Alltså, i fallet Gears är det så att du vill inte ha en fortsättning med de karaktärerna för att de fick ett slut och du känner liksom nöjd med det slutet. Mm. Sen fick vi en prequel med Judgment som var typ dålig. Som sög. Ja. Stenhårt. Och det ser jag också så här, när jag kommer till Gears så är det också att jag hade gärna sett en prequel under D-Day. Men samtidigt så är det så att hur ska du kunna få Locust att vara läskiga som de var under första spelet när du redan känner dem så väl? Det kanske du inte kan. För att jag kommer ihåg, jag var livrädd för boomers i första spelet. Jag tyckte de var skitläskiga och sen så går det iväg ju mer du spelar av det. Det tycker jag de lyckades med lite i Reach. För att Elite var ju, i alla fall liksom första liksom man möter de första i Reach, så var det i alla fall ett annat intryck än vad man spelade. Liksom typ trean. Men sen hade inte Elite varit med på ett tag heller. Nej, såklart. Nej. Så det var rätt. Det är sant. Och då Emma, om vi går till Mass Effect, hade du velat Mass Effect 4 som utveckling nu, vad vill du se, en prequel eller sequel? Jag vill säga en prequel på The First Contact War. När det hade varit nice. Det hade varit väldigt, väldigt coolt. Eller med Krogan Rebellions hade varit coolt. Ja, det hade det faktiskt. Ja. Så det finns mycket att ta av som man redan har fått en försmak av i spelet. Det är därför det gör det så inbjudande. Ja, men det är på något sätt, de har ju liksom hypat upp det lite grann. Exakt. Också i loren. Precis. Så att det finns ju liksom material där. Ja, massor. Men jag tycker också att till exempel om de skulle komma med ett Mass Effect som var en prequel, så skulle de ta bort siffran. Det kan inte heta 4 om det är en prequel. För då, Mass Effect 0. För då gör de samma misstag som Mass Effect minus 1. Kojima har gjort med Metal Gear Solid liksom, där det är 1, 2 som är efter varandra, sen är 3 som är före dem. Va? Men det blir knepigt, absolut. Det håller jag med om, men i bilderna som man fick se från som de visade nu på E3, så fick man ju se att de faktiskt har de här Mass Effect
som man kan färdas. Och de förstördes ju. Spoiler. Mm, just det, ja just det. Så, nu sa du spoiler efter alltså. Det är... men är det ett officiellt namn Mass Effect 4 eller är det bara... Nej, vi kallar det Mass Effect. Jag vet om nej, vi kallar det Mass Effect 4. Det ska i alla fall vara nästa stora Mass Effect. När det kommer till Mass Effect så vill jag inte ha en prequel. Va? Nej. Förklara dig själv. Ja, oh, det har du. Så här är det. Och det här skandal. Och det här kommer ju åter till mig att jag det här kommer ju åter till mig att jag inte är så förtjust i prequels. Ja, okej. Okay. Och just det, om vi återgår till vad jag sa om Metal Gear Solid. Så... Du förklarar inte det här snabbt nog. Nej, men om vi återgår till Metal Gear Solid. För det var liksom skillnaden för mig att jag tycker att Big Boss är en så intressant karaktär. Så att jag ser hellre spelen med honom än med Snake. Mm-hmm. Så där tycker jag om de spelen som utspelas innan. Därför är jag väldigt peppad på att femman utspelas innan. Men någon gång det. Varför jag inte vill ha en sequel till Mass Effect. Är för att jag är inte så intresserad om vad som hände innan. För det har jag kunnat läsa om. Jag vill veta vad som hände efter slutet. För det slutar på ett sånt sätt. Spoilers! Att jag vill mer veta om vad som hände. Fast det, samtidigt så är det lite så här. Det kan sluta på ett sånt sätt. Att man vill veta vad som händer efter. Mm. Ja. Eller så man vill veta men man innerst inne vill inte veta. För man fick ett bra avslut. Och då vill man inte förstöra det avslutet. Nu har inte jag spelat Mass Effect 3, men Mass Effect 3 har väl ett rykte av att det inte var ett bra avslut. Alltså, jag som troget fan tycker att det är ett bra slut. Jaha, titta! Att förklara det själv! Okej, okay. Och då måste jag bara fråga, såg du slutet innan Extended Cut? Både och. Ja, strångt. Mm. På två val på första och typ fem val på den andra. Okej, okay. Ja, jag är inget fan av slutet i Mass Effect 3. men jag är ändå så här, jag vill ofta när jag har pratat liksom i en historia så vill jag ofta, jag vill veta vad som händer sen. Jag är inte jätteintresserad om vad som händer innan. För speciellt saker som vi vet. Men samtidigt när ni pratar om First Contact War och sånt med Mass Effect. Vi har, vad jag vet, inget sci-fi-spel där vi får vara med från början när vi ger oss ut i rymden. Och det hade, hade varit jävligt coolt. Hur coolt? Det hade faktiskt varit riktigt häftigt. Liksom. Man får vara med. Alltså, tänk att den karaktären du spelar i Mass Effect. Vi säger att du utspelar sig när vi ger oss ut i rymden. Tänk att du börjar på jorden. Och sen så typ är första uppdrag någonting. Så du får vara med i den här första rymdskeppet som åker upp i rymden. Alltså. För första gången. Jag har inga ord. Nej, jag ryser. Jäkla bra. Chills med. Men samtidigt så kan man också gå till andra mer tråkiga exempel. Som till exempel Borderlands pre-sequel. Ja. Hur taggad kan man vara på det? Det känns onödigt. Det är liksom Borderlands har väl ingen liksom alltså Borderlands står. Men vad vill man veta mellan ettan och tvåan som är så jävla viktigt? Nej, men Borderlands har ju inte en sån story heller så när Borderlands 3 kommer så kommer inte jag säga åh vad händer efter Borderlands 2. Det är väl det bara det att det kommer ta så lång tid innan 3:an kommer ut så de måste pumpa ut någonting emellan. Ja men det är ju verkligen bara en kassakospel alltså. Det är ju... Men det var ju Judgment också. Ja, det var det. Det var vidrigt. Och så Batman också. Origins. Ja, Arkham Origins. Samma sak där också. Och sen en annan studio som tagit över det tillfälligt. Fast Arkham Origins. Ja, där är det mycket att säga alltså. Alltså det var alltså jag kommer ihåg när jag spelade i början, det var så här, nej, du vet, det är Batman liksom. Men det är inte så speciellt. Och sen så tog storyn liksom en riktigt bra sväng liksom. Jag bara, fan, nu börjar det jävligt bli intressant. Och sen tog det slut. Mm. Det var verkligen så här, bara, va? Är det här allt? Så att, det är liksom, de hade en bra idé, men de fick väl inte slut för eller någonting. De har inte tid med pengar och sådana grejer. Så att det är liksom, ja, det är tråkigt när sånt händer. Faktiskt. Fan, det suger. Ja, det gör det. Skit. Mm. Men jag tänker betta på att nästa Mass Effect utspelar sig efter 3:an. Då bettar jag emot dig. Mm. Ja, jag är med Emma där faktiskt. Åh, vad kul det ska bli när ni har fel. Ja, eller hur? För fan vad du kommer ha blåvalsveckan när du har fel. Och jag säger så här, jag vet inte. Det blir blåvalsmånad för Jimmy. Ja, du. Jag hade fel. Jag känner mig hotad. Fontänen flyttar sig från naveln till ögonen. Eller hur? Saltvatten på riktigt. Salta tårar.
Åh, gud. Ja, ja. Ja. Men du är fortfarande inne på att du gillar sequels bättre, Jimmy. Ja, absolut. Jag vill veta vad som händer. Jag är inte lika intresserad av att veta vad som händer. Liksom. Om det inte utspelar sig riktigt långt innan. Men jag tänker så här också. Alltså, kan du inte ibland känna att jag vill bara så här släppa slutet. Jag vill inte ha den här förklaringen, utan den ska få vara öppen för alla. Till exempel med Journey. Jag menar, den har ju inget slut och hela storyn har ju egentligen ingen förklaring. Utan det är ju för var och en att tolka. Kan du inte känna så någon gång? Att det ska vara öppet liksom. Jo, absolut. Jag älskar Journey. Jo. Och sen så var det slut på den repliken. Nu har jag klarat mig den situationen också. Självklart, det finns ju spel som inte behöver ha uppföljare. Alltså Gears är egentligen ett sånt serie som inte hade behövt komma fler spel i. Även fast det hade varit jävligt tråkigt, för att jag tycker om Gears. Men samtidigt, så att gör de fler spel, så är jag mer intresserad av vad som händer sen än vad som händer innan. Generellt men alltså, Nej, men det är som du säger, när man pratar om de här spelen som man inte vill se en uppföljare på. Mm. Jag skulle aldrig någonsin vilja se en uppföljare på Red Dead Redemption. Aldrig i livet. Nej, jag håller med. Alltså, men då är frågan är, skulle du vilja se till spel som Red Dead som är en isolerad historia? Alltså, så att vi säger, i samma universum? Ja, alltså det är liksom en... Det är inte en uppföljare... Det är en... Vad säger man? Spirituell uppföljare. Men självstående, standalone. Precis som alla andra GTA-spel. Ja, men precis. Nej. Inte alls. Nej, jag tycker det räcker. Jag vill ha... Nej. En prequel. John Marston som bebis. Nej! Kör Assassin's Creed 2-style. Får mer födas hela grejen. Åh, fy fan. Nej, vi måste ju rädda Redemption med en nytt online-läge som inte funkar. Oh. Ja. Mm. Vi måste ha det. Okej, jag håller inte med dig. Jag vill ha en uppföljare på Red Dead Redemption. Nej. Jag vill ha en next-gen-häst att rida på. Men när du säger uppföljare så menar du inte... Menar du verkligen jag menar liksom inte en uppföljare på John Marstons historia. Nej. Jag menar liksom ett till västernspel gjort av Rockstar i en öppen värld. Så jag kan rida på en häst uppe i snökor och jaga björn. Mm. Varför just western? Vill du inte ha någon så annan? Nej, men inte när det kommer till Red Dead. Då vill jag ha western. Jag skulle kunna tänka mig Red Dead om det vore en helt annan miljö. Ett helt annat koncept. Liksom, fast mars. samma liksom. City-miljö. Men inte city kanske, men något annat. Men Red Dead Redemption in the city. Red Dead Redemption gangsta mode. Goes hip. Hipster. Red Dead Redemption. Early access. Early access. GameStop edition. Eller hur? Early access GameStop edition. Förboka på GameStop för att få hipsterfilter. Ja, precis. Early access modell på hipsterfilter. Men vad, GTA 5 kommer med ett hipster DLC nu väl? Ja, just det. Oh. Vadå? Ja, GTA 5 DLC. Är det DLC? Ja, det är nu. Räknas som DLC. De kallar det DLC. Ja, de kallar det DLC. Men det är typ expansion. Nej, men till online då. Lite kläder. Ja, jo. Och vissa fordon och sådär. Men var det inte heists också? Det har inte kommit än. Nej. Alltså jag har väntat på det där jävla heists i fucking jävla år. Det kommer inte. Jag kan slå vad igen. Det kommer inte komma förrän next generationerna kommer ut. Då kommer heist med. Det kommer till PS4 alltså, tror jag. GTA 5? Nej, alltså med heist. Ja, det tror jag. Jag tror att heist kommer. Jag tvivlar på det. Det slutar med att vi lyckas inte göra heist bra. Okej, okay. Vi säger så här. Heist kommer inte komma innan i alla fall. Nej, det kan vi ju hålla med om. Mm. Men jag tror inte att det kommer i samband med heller. Jag tror att det kommer en stund efter. Det kanske, men alltså i alla fall. Men det är jävligt dåligt egentligen. För att de har skyltat med det jävla heisten innan det släpptes. Mm. De hade ju ett eget rum i de största lägenheterna för de här jävla heisten. De har inte kommit än. Nej, precis. Det står bara tagga. Känner vi hypen eller? Wow. The hype train. GTA Online, världens sämsta online-spel någonsin. Och det värsta. Världens sämsta online-spel någonsin. Nej, jag synar dig med Elder Scrolls. Online? Ja. Är det dåligt?
Ja, det buggar ju som sjutton. Vadå, när GTA Online kom så kunde man inte ens komma in på det. Jag kom in. Oh, du var en av de personerna. Ja, yes. Jag kom också in. Jag är en av dem. Hela första uppdraget där med den här bilen som bara stod där och det gick massa folk överallt. Kom ihåg. Jag fattar inte hur den där story-sekvensen kunde vara buggad. Jag fattar inte. Ja, så många som hade problem med det. Hur kunde de släppa det? Alltså, jag fattar inte heller. Inte en chans att de inte visste om det. Det liksom låter så himla konstigt. Är det typ bara, okej, det händer för vissa och vissa händer inte, vi hoppas att det funkar. Men jag tror att, samtidigt... Mot nu också, liksom, folk tjänar för mycket pengar på att köra samma uppdrag om och om igen. Så vi sänker antalet pengar man får för uppdragen. Va? Jag ber om ursäkt för min medverkan i det. Ja, men vadå, man var ju tvungen att göra det. Eller liksom, va? Det är liksom... Va? Nej, men folk köper ju inte tillräckligt med pengar hos dem. Nej, precis. Måste ju köpa det där stora kassakortet så man kan få ordentligt fett med deg alltså. På deras spel alltså. Det är... Vi har räknat ut att deras dyraste bilen kostar 120 kronor ifall vi köper den rakt upp och ner. Ja, men det är inte lika dyrt som Gran Turismo 6 dyraste bil. Kostar typ 1200. Nej, ja, för det är ju, jag menar, det är lagom. Du kunde typ köpa dyraste bilen Gran Turismo 6 för 1200 spänn tror jag. Fan, alltså, det är vidrigt. Vidrigt. Jag gillar inte GTA. Eller, nej. Inte GTA, jag menar, va? Jag vet inte vad jag pratar om, jag är trött tror jag. Ja, men det är väl på söndag. Det är väl dags att runda av tror jag. Det är det kanske. Mm, det är jag det vet kanske. Inte, är det? Jag vet inte. Har vi något mer på hjärtat vi vill gnälla om? Nintendo. Jo, Nintendo. Sega har gått ut med att de inte kommer släppa spel till första konsol. Sega? Ja, på Wii U. Nu, nyss. Ja. Jaha. Det ser man. Nej, men nej. Så det kommer inte komma några Sega-spel till... Ja, men inga vill spela Sega-spel ändå. Så. Ja, Jimmy Sonic. Men du, det här är någonting jag klagar på Nintendo i alla fall. Klaga nu. Ja, men nu vart det klag på Sega. Nej, men okej. Okay. Men hallå, vi kan ju typ köpa Sega-spel på alla andra konsoler. Så ingen äger ju en Wii U, så hallå. Ja, man kan ju gärna ta fram sig gammal Master System och köra liksom. Ja, jag har alla Sonic-spelen på min 360. Det duger gott åt mig. Sega-spel. Ja, men då har vi fått in lite Wii U-klag i alla fall. Jag var lite sugen där på Elder Scrolls Online, Emma. Jag vill höra lite grann om för att jag har inte hört så mycket om det alls, så att jag tänkte bara höra dina tankar om det. Nej, alltså jag har inte köpt det själv, utan jag har testat det hos vänner och sådär. Och det jag har testat det är som en sämre version av Skyrim, och fast du har alla omkring dig och det buggar och det kostar och det är bara som en mindre bra upplevelse av Skyrim. Så det är bara att låta bli med andra. Och dessutom så om man går in i Skyrim-världen, då vill man ju inte träffa på någon annan. Då vill man ju bara gå där själv och bara upptäcka. Man vill ju inte träffa på liksom Nils 40 som bor nere på gatan. Och samma gång så det jag har sett när det gäller typ Art Direction och sånting, så ser det mycket fulare ut än vad... Ja, men det gör ju det. Det är ju det. Ja, men förstår inte. Det är ju liksom MMO-fil också. Det ser ut som precis. Alla MMO-spel ska se ut på specifikt sätt. Eller? Det här avsnittet ska heta Nils 40 nere på gatan nu. Alltså. Jo, vad fan. Kan vara Nils. Gud. Men är det inte något som är jävligt större när man sitter och spelar typ ett MMO och så kommer någon och har något sånt här namn som inte alls passar in? Kylarvätska. Mm, kylarvätska, motorolja. De hängde jag med i World of Warcraft. Va? Det var dina buddies. Ja, ja. Det var mina kompisar. Kyla, vätska och motorolja. Nils 40. Han var där med. Fy fan. Nils Underline 40. Triple X. Ja. Ja, ja. Istället för ett i en etta. Så här. Han är classy. Så jävla hacksor alltså. Fan. Så är han en kvinnlig karaktär också. Ja. Så har kepsen bak och fram och spelar också. Med så lite kläder som möjligt också. Oh, ja. Boob armor. Nils gubbsjuk 40. Ja, herregud. Ja, så jag vill klaga på Nils 40. Han ska inte in i min Skyrim någonstans. Fan. Vi får göra en mod till Skyrim på PC. Det är Nils 40 som sabbar Skyrim. Det är det. Jag säger det. Det är det.
Jag vill inte träffa honom ute i skogen när jag jagar jättar liksom. Kommer Nils Furti där och blottar sig. Var det inte Blizzard som hade typ en så här panel på någon mässa någon gång typ? Och så var det en som kom fram då och frågade typ, och så ställde några jättespecifika frågor och massa storygrejer och sånt där. Och sen la de in honom som karaktär i spelet. Va? Men de tyckte han var så irriterande men ändå rolig. Så de la in han som en liten gubbe någonstans och stod och klagade. Vilken komplimang. Irriterande men rolig. Det är så karaktären fick heta också. Annoying but funny asked. Jag trodde du skulle säga asshole. Så asshole, okej. Åh, herregud. Eller Nils 40, det är också valbart. Det är fint. Det kanske är dags att runda av nu då. Jag tror det har havererat. Det ballar över. Ni hittar oss på i alla fall Spelsnack på spelsnack.com. Där finns länkar till alla ställen. Det finns på YouTube och Facebook och så vidare och så vidare. Och Emma hittar ni på loido.se. Ja. Är det någon speciell adress vi letar efter? Ja, det är massa siffror. Men ja. Gå in på redaktionsbloggar så finns jag där. Ja, annars så finns det även i description på YouTube eller på Facebook. Vi kommer också dyka upp där. Vi fixar. Det kommer finnas överallt sen, Emma. Kira biffen där, vet du. Jajamän. Det är bra. Ja, men då så. Då, förresten, mitt wifi, early access, det har börjat funka bättre nu. Alltså. Oh, har de börjat släppa det nu? Ja, det är riktigt release-datum nu? Ibland känner jag nästan att jag kan betala. Mikrotransaktioner. Det är så jävla alfa, alltså. Får boosta det med några megabyte sekunder och så microtransaction. DLC megabit. Ja, eller hur? Hipster edition. Det ska gå snabbt. Hej då. Det gick snabbt innan jag. Hej då. Jag vill inte mer. Hej då. Hej då. Nej, okej, vi måste säga hejdå på riktigt. Jag tänkte också, vadå, är det hejdå på riktigt eller? Jag tänkte det också bara. Okej. Är alla på? Okay. Yes. Ja, tack så säga hejdå. Ja, i och för sig, vi borde köra det på rl.se bara. Nej, säg bara hejdå. Säg bara hejdå. Okej, hejdå. Hejdå.
Och där försvann Emma också. Ja, nu jävlar. Det är så här det är. Ifall du köper ett spel och det inte är från GameStop, då missar du den här sekvensen. Du missar Emma. Ja, det är det som vi gjort. Vi lägger hela Emmas röst bakom DLC så här. Ge oss 7 spänn så får du liksom nästa experience. Och ni måste ge oss 7 spänn innan vi släpper också. Ja, Emma Transactions. Vi har Kickstarter för att få Emma spår in i spelsnack. Pay to win. Åh ja. Oh, gud, pay fan. To play. Oh. Ja, det är nu är det körigt. Nu kör det. Nu får hon gå och skälla på någon som lyssnar på Spotify. Ja, eller hur? Ja. Hey, vi har precis utannonserat vår nya DLC. Det är ditt ljudspår. Förboka ni hos GameStop så får ni Emmas ljudspår. Precis. Det är väldigt intressant det här ljudspåret, tror jag. Mycket svordomar. Ja, annars så får man helt enkelt köpa det via microtransactions. Ja, men alla andra kan vara lugna, för vi släpper vid ett senare datum. Ni låter verkligen som små robotar i mina lurar. Det är så här, ja, men det är bara för det är någon som snor bandbredd av dig. Ja. Och de här hörlurarna måste man för fan pilla in i tinningen för att höra er. Vad har du för hörlurar? Jag snodde Moas andra hörlurar. Okay. Det var någon sprak med tvn och grejer. Fick jag byta hörlurar och så fan hans moster och så. Ja. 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 Hörs vi bra nu, Emma?